nu kanske den här spelas in också. Okej. Om vi bara börjar med lite vanlig geometri så... Jag måste vara lite stor. En små pysslig sak kan ju vara det här med vinklar kanske. Men randvinklar, det är ju ganska lätt att konstruera. Vi vill ha någon liten en båge där. Så vill vi ha så att man ser att det är en sektor. Sen så vill vi kanske ha en punkt till någonstans på randen. Samma båge. Sen är det där med att mäta vinklarna. Jag brukar helt enkelt chansa. Ja, det blev rätt. Nej, det blev fel. Ångra. Gör om, gör rätt. Nu klickar jag på linjerna, men man kan ju också klicka på punkterna på samma sätt som man beskriver punkter. Så punkt ABC. Vinkel ABC mäter vinkeln vid punkt B. Så det här är ju då en typisk upptäcka randvinkelsatsen historia. Man får vara noga med att inte använda den där punkten som man hade för att skapa cirkeln med. Då ändras ju hela raden. Här kanske man lämpligen kanske kopplar bort slår ut nät. Bara har den. Men det var egentligen nynna lite på rymden 3 och 3D där. Okej. Nu är det ju så att 3D funkar som att vi öppnar 3D-fönstret. Kanske vi ställer in svenska på. Så alla de här visa fönstren, de har ju kortkommandon som har Ctrl-Shift automatiskt. Ctrl-Shift 1, Ctrl-Shift 2, Ctrl-Shift 3 öppnar vanliga graffönstret, graffönster 2 och 3D-fönstret. Ctrl-Shift S öppnar spreadsheet, alltså kalkylgrafen. Och har vi det så kanske vi inte behöver det, så stänger det. Ja, nu hade jag kvar dem där. Ligger de där i XY-planet, ser ni det? Kanske helt enkelt radera dem. Det här där 3D-fönstret funkar bättre om man... Nu har de gjort det bättre. Från början var det så att man var tvungen att använda högerknappen och hålla den intryckt för att kunna rotera. Nu funkar det även i vänsterknappen, så nu upptäcker man hur man gör väldigt mycket lättare. Man håller nere en musknapp och drar så roterar man. Och då finns det ju lite nya verktyg här. Vill vi då visualisera en kub så får vi leta efter en kub. Där kan det finnas en kub. För att skapa en kub så väljer vi två punkter.
Då är det så här att alla punkter jag väljer kommer att ligga i planet. Jag klickar där nu så får jag en punkt i planet. Väljer jag den så får jag en punkt i planet. Och så klickar jag dessutom en kub som är definierad från roll. Jag fick också ett antal sidytor. Och lite extra punkter och lite sträckor. Jag kan ju plocka bort axlar precis som förut. Det kanske kan vara bra om man ska åskådliggöra själva åskådliggöra diagonaler. Ser ni att några av de här punkterna syns ju inte. Och då undrar jag om det är en liten knapp här. Det finns ju till ritområdena finns en liten pil där. Som man kan fälla ner ett formatfält. Med formateringsmöjligheter. När ingenting är markerat så visar en formateringsmöjlighet för själva ritområdet. Och det kan man koppla på av rutnät och så vidare. Basplan. Nu tänker jag zooma något i den här. Då ser ni att de vanliga zoomningsmöjligheterna finns inte där. Där fick jag en lite större box. Det här säger något om hur stor box man har. Sen att själva kuben ändrar inte storlek, men den här omgivande boxen som så säkert klipper av så att det inte flyter ut åt alla håll kan ändras. Överhuvudtaget så är det lite pyssligt att då. Om knappen här. Överhuvudtaget tycker jag något att här 3D är inte riktigt färdigt. Liksom det är under utveckling. Men nu när jag gjorde boxen lite större då ser man de här punkterna här uppe. Nu kan jag ju göra lite diagonaler. Då gör jag linjer eller sträckor kanske hellre. Så från den punkten till den punkten. Ja, nu gjorde jag en rymddiagonal. Ja. Men det är väl lika bra att göra en vanlig diagonal. Det spelar ingen som helst roll. Där har vi nu en vanlig och en rymddiagonal som vi kan titta på lite medan vi ser. Och vi kan också nu mäta en vinkel. Mellan B och C. Mellan punkt blev någonting. Vi mätte en vinkel där. Jag inbillar mig att jag lyckades få en att mäta vinkeln mellan rymddiagonal och diagonal. Ja, 35,26 grader. Jag tror på det. Ja,
Okej. Fler 3D-grejer. Då skulle jag vilja visa några som ligger på nätet. Skrev någon artikel i Nämnaren någon gång om 3D-geometrin. Om man går till YogaBaTube, det är en adress som heter tube.yogaba.org. Hur många känner till det? Den som inte känner till det bör lära känna det. För det är YogaBas yttre hälft. Liksom. Om man ser YogaBa som kärnan så är YogaBaTube ekosystemet som kärnan lever i. Här finns det massor att hämta. Man kan lägga upp sitt eget material till eleverna. Man kan skapa böcker, arbetsblad och allt möjligt. Här skulle man kunna leta rätt på mig. Man skulle kunna leta efter en 3D-bok som jag borde ha här någonstans. Exempel. Om man vill ha direkt länken till den så kan man gå på det här slash material. Det ska finnas en kort länk till det någonstans också. Men här har jag visat några saker som jag tycker kan vara kul att titta på när man tittar på 3D-saker. Så nu är jag alltså på YogaTube. Jag har laddat upp några saker på nätet och jag kan bläddra bland dem i den här boken genom att klicka på filerna här. Det här är en visualisering av något som heter Prince Rupert's Cube. Det är den här att om jag borrar ett hål på lämpligt sätt genom en kub så kan jag faktiskt få det hålet så stort så att en lika stor kub kan passera igenom hålet. Det gör man genom att borra ett hål ungefär sådär ser ni. Ja, nu ska jag göra det. In i kuben från hörn sådär. Då ska man välja de här punkterna som ligger en fjärdedel av vägen från hörn till kuben. Och sen på de motsvarande kuberna på andra hörnen, eller på de andra kanterna där. Och då så får man en kvadrat i kvadraten som är större än en kvadrat i kuben som är större än kuben. Sidokvadrater. Då kan man i princip trycka in en annan kub som är lika stor. Så här är då ett tvärsnitt. Det här är en vy som man får när man har dragit ett plan genom de här punkterna. De här ljusblåa sakerna. Då kan man just det. Nu är jag på YogaTube. Jag har glömt att aktivera högerklicksmenyer. Så här kan jag inte göra. Men om man laddar ner det så kan man högerklicka på planet och välja visa
nytt fönster i det här planet. Och här är det då det vanliga XY-planet där man ser en av kubens sidytor och man ser en av de här linjerna som utgör en sida i kvadraten som man definierar hålet som man kan köra. Så att åskådliggöra tredimensionella saker som är svåra att se. Ja, självklart. Jo, alltså när man laddar upp saker som gör det så. Så om man inte gör någon särskild inställning så kommer de upp som en demo med bara möjlighet att dra i det man ser i fönstret. Man kommer inte åt verktygsfältet, man kommer inte åt menyn, man kommer inte åt högerklick och så vidare. Det gör man när man laddar upp. Ja. Jag kan ju sen gå in och ändra det i och för sig, men det är själv vägen. Man kan inte ändra någon annan. Den kan man alltid ladda ner någon annan. Men som man ligger så är de ofta avskalade. Och då finns det något som heter avancerade inställningar någonstans. Ja. Kan man ladda andras arbete och använda dem? Ja, det kan man. Det är man uppmuntrad till att göra. Så det är bara att ladda ner, ändra, publicera om. Skriv gärna en liten rad om att det här är taget från den och den personen. Men absolut, ta vad du vill. Översätt, gör förbättringar, publicera igen. Det är alltså här uppe i menyn, där så kan man välja att ladda ner eller bädda in på någon webbplats eller bara direkt dela på något sätt. Det finns några färdiga såna här platonska kroppar. Det här är, och de kommer liksom så att man automatiskt kan veckla upp dem och ner dem. Man får nät, så ställs den ihop. Rotationen kan man få genom att kasta, man drar och släpper med den som man drar. Så fortsätter den att rotera helt enkelt tills man stannar med. Här är någon sån här liten modelleringsuppgift. Vi ska bygga ett rätblock. Summan av alla sidytor ska vara konstanta. Hur kan det se ut? Ja, till exempel så här då. Då har vi alltså ena sidan synlig i 2D-fönstret och hela rätblocket synligt i 3D-fönstret. Och lägger man på ytterligare bivillkor, till exempel att B alltid ska vara 1,5 gång så stor som A eller någonting, då kommer ju ena glidaren att försvinna, som den då är definierad av den andra. Man går en glidare och sen så kan man kika och se var man har maximal glid. Oftast är det man vet. Koniska sektioner är en sån här klassisk sak. Här har jag två punkter som ligger i ett plan. Det planet är då genom de här två punkterna, det är snett då.
ändpunkterna sammanfaller, då får jag en cirkel. Eller så får jag växer, eller parabler, eller färger. Och det ena eller andra slaget. Ja. Det är också en sån här sak som är lite lättare att åskådliggöra. Det är ganska fint om man har en mörk dröm och en ljuskägla från en lampa. Lösa ekvationssystem i tre dimensioner. Det är alltså tredje ordningens ekvationssystem. Vi har några ekvationer av något slag. Jag ser inte var de är. Planen, x plus y minus z är 2, minus 2x plus y plus z är 1, x minus y minus 2z är 2. Och det där definierar ju då plan i rymden. De planen är här. De är lite svåra att se, men om man roterar några gånger kan man ana hur de ligger. Man ser att ja, det finns en skärning där under x i planet. Det jag har gjort då är att jag har hittat skärningslinjerna mellan planen. Två plan skär under en linje, så hittar man de linjerna. Och sen hittar man skärningspunkten mellan linjerna. Sen gjorde jag ett plan som bara är z är lika med en parameter, z1 här, så att man ändrar höjd på det planet. Så har jag gjort en triangel för att se hur de planen skär varandra i det planet. Ser man hur planens framtoning kommer här. Och för något visst värde på z så kommer det då att de skär en punkt och då ser man den punkten där. Z är lika med minus 2. Det här är åskådliggöra saker i tre dimensioner. Rotationsvolym. Matte 4. Här har jag en funktion. Jag har en inmatningsruta så att jag kan ändra funktion om jag vill. Jag har någon beräkning av rotationsvolymen av den här när den roterar runt x-axeln mellan A och B. Jag har någon area som visar A, den vanliga integralarean. Så har jag lite knappar och de har jag då gjort enkla skript på. Så att nu när jag trycker på animera rotation så kommer den att visa hur den fäller upp när kurvan, hela kurvan roterar. Så. Och ja. Det är någon skål eller något kanske. Då kan man ju ändra de här och säga ja, men ni tänker er en tunn skiva. Det är den tunna skivan. Man har något annat skript som stegvis ändrar A och B-värdena så att man kan tänka sig hur den här skivan flyttar sig. Hur skivans radie ändras då. Ja, alltså det jag gör är att ändra värdena på A och B samtidigt.
med så mycket som skillnaden får han vara från början. Om jag sätter A lika med 3, B lika med 6, så blir det lite tjockare skivor. Nej, det hade jag inte. Jag hade bara tänkt det. Nej, just det. Det är en... Det är nog så att det var de där manuella knapparna där. Nej, någonting. Man blir lite hetare. Så. Jag hoppar framåt ett steg i taget. Jag ska visa hur man gör såna här knappar sen, men måste jag leta rätt på den på datorn. Nu avslutar den här lilla turen med en sista. Det här är lite kul. Här har vi något som ser ut som sinusfunktion. Det är egentligen en funktion som är tredimensionell. Det är alltså någon parameterhistoria där vi sätter x-koordinaten som parametern t och sen så ändras både y och z. Det är två stycken funktioner, två vanliga sinusfunktioner men med olika frekvens. Just nu är frekvensen ganska lika, men om vi ändrar på frekvensen så kan det se ut sådär. Det roliga är ju då att trots att det ser så stökigt ut så blir det fortfarande de här vackra sinusfunktionerna i Z. För vissa värden på... För vissa värden på de här frekvenserna så får man ju då, om vi är uppe i närheten av 4 här som är dubbla värdet på 2. Så vi ser hur det ser ut. Det är plötsligt sådär. Så. Där kan man ställa sig blind på. Ja, så det där var lite 3D-versioner då av Angiola. Vad ville ni mer då? Ja, just det, eftersom vi ändå var där. Vi hittar en sån där. Nu tänker jag oss fräcka att ta bort, tror jag. Så visar vi allra fönstret istället. De här knapparna, de är per definition hjälpobjekt som inte syns i allra fönstret. För att se dem i allra fönstret så måste jag klicka på den där knappen som är längst till höger, vänster, som heter hjälpobjekt. För att se den knappen så måste jag trycka på lilla pilen bredvid algebrafönstret så att man följer ner formatfältet för algebrafönstret. Då kan man hitta den. Då ser man alla objekt. Normalt så är vissa objekt dolda, som texter, knappar, inmatade saker i kalkylbladet och sånt. Annars skulle det bli så fult. Men nu kan jag se knapparna. Då kan jag högerklicka på någon av dem. Välja egenskaper.
Och så går jag bort till skript. Titta vad som står där. Då finns det några olika underflikar där. Och då finns det en som heter vid klick. Och då har jag helt enkelt skrivit att ja, då jag klickar så ska jag göra de här beräkningarna. Först ska jag ta de gamla A och B-värdena och räkna ut ett nytt B-värde. Sen ska jag ta och räkna ut ett nytt A-värde. Från dem. Jaha. Det är inte svårare än så. Och den här fliken skrift, den finns på alla objekt. Så att man kan göra ett skript på vad som helst. Bara för att roa mig en gång så gjorde jag en punkt som hoppade till en slumpvis ny punkt så fort man klickade på den. Skrev catch me if you can. Det är fattigt. Så att allting kan skriptas. Det typiska är ju då kanske att man gör såna här saker som enkla knappar istället för att ha en glidare. Så kan man kanske dessutom ha en knapp där man automatiskt ökar glidarens värde med 1 för att det ska bli extremt tydligt. Så. Men man kan ju göra lite mer avancerade saker. De här animera-knapparna, vad innehåller de? De innehåller, jaha, sätt A och B till de där startvärdena. Och starta animeringen för både vidare A och B. Ja. Vi infogar en ny knapp. Där vill jag ha en knapp. Va? Jaha. Jag vill ha en knapp. Där. Det är text på knappen. Och där får vi det. Infogar. Och då skriver vi bara hej. Varje gång som jag klickar på hej-knappen så sätter vi A lika med 3. Jag kan också skapa en ny punkt. Slumptal mellan 1-4. Skriver hela den igen. Komma där. Skriva in. Sen en slut. Den där gör en slump. Mässig punkt vars x-koordinater och y-koordinater kommer vara slumptal som är antingen 2, 3 eller 4. Okej. Ja. Slumptal mellan minsta största delta. Men den satte A lika med 3 först. Och då, nu ser ni att den första dialogen jag fick, där var det bara skrivet skrivet. Då är det alltså ett skript som är i Yogidas egna interna språk. Men man kan, om man vet vad man håller på med, skriva JavaScript på sakerna.
Då har man ju tillgång till ett liksom, professionellt språk med loopar och påkonstruktioner och allt vad man vill. Då kan man göra allt, säger jag. Programmering innebär att man kan göra allt. Punkt. Ja. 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 Ska jag säga, de här flikarna här, vid klick, det är vad som händer när jag klickar på ett objekt. Då körs detta skott. Vid uppdatering, det kan vara till exempel om jag flyttar på en punkt så kanske jag har plockat ut exponaten för den punkten för att göra en annan beräkning som påverkar någonting. Då kan jag göra så att om det där uppdateras, oavsett om det är från den eller den eller den källan, så ska någonting hända. Men då har jag inte klickat där, men det har uppdaterats. Och globalt JavaScript, det är ett JavaScript som man skriver som man vill ska köra när jobbet startar. För bestämda grejer eller initiera ett nytt grafiskt interface eller vad man nu vill kalla det. En storlek på ett eget smitt till exempel som det var. Skulle kunna vara, fast det kan man ju spara i sina inställningar. Men om man vill göra steg, vill göra dem. Vad för något? För att, det vet jag inte om det går. Därför att när man skriver det här JavaScriptet som är tillgång till språket. Ja, men hur kommer man sen åt alla GeoGebra-inställningar eller egenskaper för objekt? Då måste man ge sig ut på internet och skriva GeoGebra scripting. Tutorial, introduction to JavaScript. Eller scripting functions and subroutines. Det finns några såna här hjälpgrejer då. Med lite sample scripts och sånt. Det här var den enkla varianten. Den ligger ändå under advanced tutorials. Men det finns en betydligt mer scripting commands list kanske. Här har vi massa saker då. Det finns massa så här set dynamic color, set filling, set line style. Så att man måste, om man vill ha en röd linje så måste man köra set line color och så vidare. Det finns där om man vill, men är man inne på programmering så inte per objekt. Nej. Så att däremot så kommer det åt det från vilket objekt som helst. Så om jag skulle för mig att skriva någonting så här. Hej. Så går vi till en annan knapp. Nu är jag på den andra knappen. Men jag har samma globala skrift. Så det är bara ett sätt att komma åt det. Ja, det kan vara det där kägelsnittet där till exempel. Det är ett kägelsnitt. Men man kommer åt det globala skrift. Och då kommer det fälsa när det startar. Det kommer att köras när man startar. Eller ja, alltså den när du startar den här tiden. Ja, inte program. Den tiden. Någonting om CAS kanske. Ja, nej. Ja, nu är jag ändå på. Ja. Kan man i 3D definiera komplex plan och så Jag förstår hur du tänker.
Alltså du kan ju definiera funktioner, det kan du göra. Du kan till exempel skriva f av x. Det är lika med... ja, ska vi skriva? E upphöjt till x plus y. Med ett minus a. Upphöjt plus y gånger sinus för x gånger y. Enkelt istället. Jo, det är klart jag skulle. Aha, därför. Tack. F av x och y. Kanske blev för stor eller liten ändå. Nu vill den inte rotera någon anledning om man inte använder. Nu ser inte riktigt att man ser den. Om man vänder an. Lika med x dividerat med 1 minus y. Tycker det. Det går ju att definiera funktioner, däremot så tror jag inte att du kan göra det med komplexavtal. Ofta får du då en komplexfunktion. Du får ju plocka ut realdelen eller imaginärdelen rätt och så får du göra den. Jag tror ändå inte att du är riktigt vill använda komplexavtal. Ja. Man får komma ihåg att geografi är ett undervisningsverktyg. Funkar från 0 till 12, kanske lite i universitetet. De har ju lyckats paketera in kalkylblad, algebra, geometri, symboliska algebra, komplexa tal, tredimensionell geometri i samma paket. De är väldigt bra. Men går man till Excel så är kanske Excels diagram möjligheter mycket bättre än Geogebras. Går man till MATLAB så kanske CASP-funktionerna där är mycket bättre än Geogebras och så vidare. Geogebra är framförallt bra för integrationen och inte spetskunskaperna. Så att jag tror att man kan kanske inte försöka det för att man möter den helt enkelt i starten. Komma ihåg att de försöker få det här att funka även på paddor och telefoner. I höst. Jag har redan beta-versionen. De kommer. De lovade till höstterminsstarten 1 september men försökte. Så det kommer väl någon gång i november eller något kanske. Någonting lite om CASP kanske då.
Ja, ja. Visa det då. Då skriver man komplext tal. Då skriver man normalt ett komplext tal. 3 plus 4 i. Där är det. Lite större. Vad var det? Nej, det var för teckenstorleken. Ja. Ja. Och sen så skriver vi ett tal till. 2 minus i. Vad har du dem där? Sen skriver vi W lika med Z1. Indexen får man skriva understreck. Z2. Det där kommer då bli produkten som underförstörd multiplikation. Så då får jag ett tal som är där ute någonstans. Kopplar in det lite grann. Där kom produkterna. Den har vi givetvis inte över. Större. Där är det. Nu kan man ju då leka lite grann. Ja, vad händer nu med produkten? Ja. Jag försöker jaga produkten till exempel. Går det? Men stanna då. Nej, inte. Ja. Ja, just det. Där. Nu fångar den på andra punkten. Va? Ja, kan den där punkten fånga den då? Ja, då vet ju ni att det blir ju alltså avståndet blir produkten av avstånden och vinkeln blir summan av vinklarna. Ställer jag den där på 1 så blir det ju samma vinkel då förstås. Där ute. Vi går på samma vinkel hela tiden. Sätter den här på 1i. Här kan man ju, för att åskådliggöra lite snyggt här, så kan man ju högerklicka på bakgrunden. Välja ritområde. Sen säga att y-axeln ska ha en enhet. Lite vackert. Jag har aldrig uppfört att man får det nu. Så att på det här sättet, det finns ju färdiga sådana här på om man söker geografi, multiplication, complex numbers, finns det några stycken sådana här där man kan säga, jag vill visa multiplikation, jag vill visa subtraktion, jag vill visa addition. Jag vill visa med vektorer och utan vektorer. Så att, ja. Men komplexvärda funktioner är ju bra en gräns, tror jag. Nej, alltså det är fortfarande ett plan, liksom. Vi kan titta på det genom 3D, men det är fortfarande på planet. Och att lägga funktionen på ytan kan vi göra, men den kommer inte svälja de komplexa talen så. Man får skriva dem som APSB eller någonting och räkna upp vad det blir för att eller hur man är det, eller sätta det som en. Då ska vi se. Visa kass. Det här fönstret hade jag, det tog 2 år innan jag lärde mig det här någorlunda. Det är väldigt kraftfullt. Inte så kraftfullt som matematika, absolut inte. Men det är ändå, eleverna brukar säga, vad är det här? Vad håller vi då på med boken?
kan börja med en vanlig enkelhederlig ekvation. 3x minus 5 är lika med 7 minus 6x. Så. Och nu finns det lite då små handgrepp. Ett av dem är... Jo. F1 ger den här. F1 vet ni, många program ger en hjälpruta. Och i det här programmet så dyker det då upp en särskild hjälpruta för pass. Det är jättebra. Däremot står inte det jag tänkte säga. Så det kan ni skriva upp också. Det finns något som heter högerparentes. Så tryck bara högerparentes. Då får man föregående utdata inom parentes. Och vad tycker ni att vi ska göra med den där ekvationen? Ja, jag bara trycker en högerparentes. Då får jag alltihop som jag hade nyss inom parentes. Och så tänker man, vad vill jag göra med den här ekvationen om det här hade varit papper och penna nu? Då gör jag det ju permanent. Plus 6x är rätt svar i min bok. Och då, eftersom det står parentes där, så gör jag det på vänster och höger led samtidigt. Vad ska vi göra nu? Ja, så trycker jag höger parentes plus 5. Och nu då? Höger parentes delat med 9. Det är lite vackert. Så då kan man faktiskt tala om för dem, gör allt det här. Men gör det på det här sättet. Släpper du fundera på alla de där jobbiga som räkningarna som du sträcker upp och räknar inför. Utan titta på den och lär dig vad du ska göra. Man kommer ju fram även om man gör fel. Men det tar lite längre tid. Fler steg. Man kan ju krångla till sig. Man kanske tar och subtraherar 6x första gången istället. Så då upptäcker man vad som händer. Okej. Om vi tar en andra grads ekvation då. 4x i kvadrat. Ni vet att ni får de här snygga upphöjt i tvåorna med allt 2 och så vidare. Om jag skriver här 4x och så ska jag skriva upp till 2 och inte vill skriva hatt 2, trycker jag allt 2. Det går med alla numeriska exponenter som är ensiffriga. Ja, det är att testa på sig. Kanske går det. Allt är för övrigt specialknappen för alla såna här specialgrejer. Allt p blir pi. Allt O blir gradtecken, allt ABC blir alfa, beta, gamma, allt E blir 2,281, allt I blir ett imaginärt I. Det kan vara så att man har E och I definierade som parametrar och så ska man plötsligt slänga in dem och då måste man ha specialtecken. A. Ja, okej. Okay. Ja, tack. Kontroll på macka. Okej. Jag har skrivit någonting på våra vaker. Det kan inte vara mycket för den gruppen. Okej. Kanske Mac. 4x2 minus någonting. 3x minus
minus 5 lika med 0. Då finns det ju knappar här uppe då. Verktyg. Här har ni en som heter x lika med. Klickar man på den så löser den en ekvation. Ja, man måste stå i den rutan som man löser. Man kan också göra så att man bara skriver en hänvisning med ett kommando. Lös ekvationen som finns i, och så skriver jag brädhög 1. Ja, med brädhög menar jag det som numera kallas hashtag. I kant för medellångt tillbaka i tiden. Brädhög är så långt tillbaka i tiden. Det fanns ett karttecken som betyder brädhård. Lös hashtag 1. Då hänvisar den till ruta 1. Ja, nu skriver jag hela kommandot då. Lös. Och då säger den 4/3. Om jag har ett ekvationssystem. 3x minus 4. Lika med 6. Och 5x minus y är lika med 188. Kan jag göra så här att jag markerar båda de fälten genom att klicka i de här ljusblåa fälten. Eftersom jag ska klicka i fler än ett så får jag då göra som man gör i Windows. Man håller ner Ctrl samtidigt som man klickar på den andra. Och sen klickar jag på lösknappen. Då fattar den att den ska lösa båda de ekvationerna samtidigt. Då får jag ut lösningen av. Så tar man ett stort ekvationssystem, om man tar in det rad för rad för rad, jag märker alla raderna och klickar lös. Så får man att lösa. Då undrar eleverna. Och gör det här med hand. Och då är det bra att man har något svar på den frågan. Vi kan fundera lite på var går gränsen för vad vi gör med hand och vad vi gör med datorn. Polynomdivision är mitt favoritexempel. Det vägrar jag göra för hand. Det är så lätt att göra det här. Varför ska vi lära eleverna göra polynomdivision för hand? Ja, det är skoj! Jag vet tusen saker som är mer roliga än det. Modellering är en av dem. Det utgår ju höstvädret i en annan. Ska man leka med funktioner eller tal som man definierar, så är det en liten skillnad från det vanliga. Det är att man måste skriva en definition med kolon lika med. Jag skriver till exempel a kolon lika med 5. Jag tilldelar a värdet 5. Det är en sätt att skriva som man använder i många programmeringsspråk. Eftersom vi använder likhetstecknet i ekvation. Programmeringsspråk som använder lika med för att tilldela värden brukar ofta använda dubbla likhetstecken i ekvationen. Antingen eller. Det var det vanliga. Det är bara i kassfönstret som man behöver ha kolon lika. Låt mig säga att det här är fortfarande lite buggigt. Jag håller med, det är inte allt som är idealiskt smidigt. Det är sådär att det är tillräckligt smidigt för att funka och vi har roligare saker för oss. Till exempel att få det mesta att funka på telefoner.
Vilket lite grann är en överlevnadsstrategi. Så vi får se, när man fixar telefonerna och paddorna, så då kanske de backar tillbaka och börjar titta på själva innehållet. Men just nu är det väldigt mycket att du har liksom utvecklingen. Det hur gör man 3D-åt nu? Jaha, just det. Virtuella tangent på ordet. Just det. Jag ser inte ens en 3D. Den. Den. Där. Och integraltecknet. Och där finns en fjärde rot. Ur 6. Här är jag någonstans nu. Inte var jag är. Jag är nog ingenstans. Ställer mig där. Här är roten. Här är 6. Enter. Okej. Nej. Det känns ju som en väldigt tydlig bugg. Den skulle jag kunna rapportera idag. Yes. Bra där. Överhuvudtaget, ser ni saker som är fel och inte vet vad ni ska vända er, släng ett mejl till mig så kan jag rapportera. Funktioner kan man ju definiera då. Jag kan till exempel definiera en allmän andra gradare f av x kolon lika med x kvadrat, ja det är inte riktigt allmän då, men p-form kör vi, p x plus q. Jag kan derivera den f' av x, eller jag kan säga vad är f dis av 5. Ja. Och det är 2. Har jag definierat Q tidigare? Ja, det borde bli Q-värde. Oavsett. Nej, förlåt. Det blir ju 2, 2, 2, 2. Ja, det blir 2. Det är klart det blir. Ja, de är. Ja, exakt. Det är 2. Ja. Just det. Det finns ju någon så här roligt problem att om man tar en allmän fjärdegradare så tar man inflektionspunkterna som är 2 stycken. Drar en in genom dem. Så ja, den ser ut så här någonting då. Den kommer bli kapad av själva funktionen själv. Tittar man på proportionerna den blir kapad av, då är det alltid gyllene snittet. Det är lite vackert. Det är jättejobbigt att göra här. Men det går. Men då får man hålla på att definiera liksom en allmän fjärdegradare och hur hittar man en funktionsgrad? Okej, precis. Det är lite med 0. Lös den ekvationen. Man har en ekvation med symboliska lösningar. Och sen, aha, linjen genom de två punkterna. Ja, du får räkna ut k-värdet som delta genom delta x. Ja, det går. Det är ett projekt man kan ha en timme eller två säkert. Ja. Ja, det är den där knutten som är till höger om ä. Du har en funktion definierad. Ja.
Nu vet inte jag vad programmet säger. Ja, jag tror vi gjorde lite skript och lite geometri och lite 3D, väldigt mycket geometri, 3D, kanske i förhållande till annan geometri. Vi gjorde lite komplexa tal, vi gjorde lite kass. Så jag tror vi hann med det ni önskade. Jag hoppas att ni inser att ni får mejla mig hur mycket ni vill, om det är ytterligare grejer som ni kommer på som ni vill ha svar på. Och jag vill göra lite reklam bara för en sak på nätet. Den heter Facebook. Och där finns det då någonting som heter Yogiba Support på svenska. Där kan man gå och skriva sina frågor och få svar lite publikt. Det är aldrig så där jättekul att kolla liksom och säga så här, jag fattar inte vad det är publikt. Men om man gör det så hjälper man ju andra som är likadana på det. Men vågar ni inte det eller inte har Facebook så är det bara mejl också. Ja, absolut. Det finns en bok. Jag får gärna bläddra i den. Den handlar mest om modellering med yogibra. Så det är inte jättemycket komplexa tal där. Så. Men den är avancerad. Ni är avancerade. Så jag tänkte en bra match. Tack för det. Ja.